Vi har valgt at skipa seg innløyende parten vid en liðkapping. Her vi har blanda leikarar ur imuskum balkon, altså ur imuskum feløgum. Og sammansettet til landstidsvenjaren sammansett. Og de har så spalt og haft en sånn teambuilding event i jar. Her det liksom sammansjåa liene vid forskjellige øvelser venjingon. Og så i det hadde så haft en liðkapping. Og her er Føroyaleikir, og kjallum yngre, og Føroyaleikir kjallum eldre. Det var faktisk veldig spennende. Hvor har det gjort på hendamåten at du blanda leikararnir fra de yngste støvnene i Føroyen? Ja, det er noe som de også kommer å oppleve til ødeleikene, at spille sammen med øðrum leikarum som de kanskje ikke er van ved, altså fra øðrum feløgum. Så til daglig så er det van ved å spille ved sånn feløgum, men nå får de sånn en vending i at spille ved omkring som de kanskje ikke kjenner så vel. Kvært er atlanen og vanta dit å få bort ut. Ja, också är så det ösni att som en vändning till Jernstein att mäkna att omställa sig att mäkna att ta några vändningar till syn så är samman ösni klara spela som li och inte bara som enstacklingar. Och det geniala vi badminton är ju ösni att det bäj är en enstackling och idrott och en li och idrott. Här du bäj spelar dubbel och i liðkapping som vi nu gör. Hvordan har det vært å kappe spennende måten vi blanda og lien? Det är nog spännande alltid att vara mer jämnt än så att vi bort upp ett styrke eller så det gör nog helt särskilt det gör det. Ja, vad tänkte du? Alltså jag hade helt säkert det är stort lite. Man har prövat något annat som man inte prövat för. Och det är spännande att släppa pröva spela om man inte prövat spela. Jag hade väl en erbjudning till inkelögaren att ha släppt mig på past. Att släppa pröva kappas det helt säkert. Men är det inte tro på att man inte ordentligt känner på när man inte vänner att spela samman? Ja, och alltså man lär ju nog kött alla andra så nu glömta känna och hinner jag samma problem så är ju pura ja. Men det är mest just det att det har spalt i möter tycker äckno. Hur ser det ut? Ja, det är det. Man känner chansen äckno bäst som man vänder vid dagliga. Så det är en erbjudning så självon. Men helt säkert att det blir ett upplevelse. Helt säkert. Alla vet. Är det näka som kan vimmas till en är för det röna? Helt säkert. Ja, det är pura visst. Ja.